Jag är Linnea och jag kommer ifrån Lund där jag också bor. Jag vill jobba med kommunikation, antingen som en extern kommunikatör eller som en PR-konsult. Jag trivs jättebra på mitt program. Malmö universitet har ett nytänkande sätt och inte så mycket fokus på det traditionella. Jag skulle rekommendera programmet till någon som tycker att det är roligt med kommunikation och medier och som tycker det är intressant att se hur medier har påverkat samtiden och hur vi kan använda dem för att utöka förståelse för hur vi kommunicerar och hur det påverkar oss själva också. Alltså jag älskar Malmö, ja, men det är nog främst för mitt fotbollsintresse. Men Malmö är fantastiskt. Som stad är ju väldigt nytänkande och väldigt inkluderande och mångkulturellt. Och det är det som gör det så fantastiskt, att här finns liksom delar från alla ställen i världen. Och att till exempel när det var Champions League i Malmö, så jag har aldrig varit med om någon sammanstrålning på det viset. Det bara låg i luften och hela staden. Det var häftigt.